Så välkomna tillbaka till Naturkunskap 2. Det här är tredje videon om hormonsystemet. Vi slutade sist med hormonsystemet och stressreaktionen. Stressreaktionen uppstod ju på grund när vi utsöndrade två olika hormoner, eller tre. Kortisol, adrenalin och noradrenalin. Och vi diskuterade att det fanns en koppling här mellan dels hormonsystemet på ena sidan och utsöndringen av de här ämnena från binjurarna, men även ifrån nervceller som utsöndrar noradrenalin då till bland annat hjärta och andra muskelceller. Men nu ska vi gå vidare och prata om könshormoner. Först ska vi diskutera hormonet östrogen. Östrogen känner vi igen från framförallt hos kvinnor, men vi ska se att östrogen också utsöndras från män. Östrogen bildas framförallt i äggstockarna när de stimuleras av hormon som utsöndras från hypofysen. Den här follikelstimulerande hormonet FSH och luteinizing hormone, båda de utsöndras alltså av hypofysen och påverkar äggstockarna så att de i sin tur utsöndrar östrogen. Östrogen är viktigt dels för de sekundära sexuella karaktärerna, alltså att till exempel brösten utvecklas hos kvinnor. Men östrogen är också viktigt för menstruationscykeln. Dels stimulerar det förtjockningen av livmoderns slemhinnor, det som kallas för endometriet. Så att de kan ta emot ett befruktat ägg. Men även östrogen och progesteron utsöndras från det som blir kvar efter att ägget har släppts från äggstocken, som kallas för gulekroppen. Utsöndras för att se till att det här hålls kvar när en befruktning har skett och ägget har implanterat. Män har också östrogen. Det utsöndras dels från testiklarna men även från binjurarna, men i lägre grad än vad det gör hos kvinnor. Och östrogen har en effekt hos män. Det är till exempel att se till att spermierna mognar normalt. Så att det inte är uteslutet hos kvinnor som östrogen finns. Låt oss titta lite på menstruationscykeln. Den är en ganska komplex en komplex hormoncocktail som styr menstruationscykeln. Och de här hormonerna förändras i förhållande till varandra under den här cykelns gång. Och man brukar dela in det hela i en follikulär fas, den första halvan av menstruationscykeln. Det är då som ägget mognar och då befinner det sig där vad man kallar för en follikel. Det är liksom, ska jag säga, där ägget sitter på äggstocken och mognar. Och det mognar under kontroll av den här FSH som utsöndras. Så att FSH utsöndras mycket under den här första delen av fasen. Det ser vi ljusblått här. Så här ser man nivån för de olika hormonerna. Så den utsöndras mycket i början. Även östrogen då. Och det kommer ju då från hypofysen. Och det får nivån av östrogen att stiga i samband med den här mognaden av ägget. Sen när den har blivit tillräckligt mogen så utsöndras, så börjar istället hypofysen att utsöndra LH i hög grad. Det sker en snabb stigning av produktionen av LH, den luteinizing hormone. Och det är kopplat till själva ägglossningen. Så just när det kommer en topp här av LH och det kommer också en ny topp av den här FSH, då sker ägglossningen. Så det finns så här, vad ska man säga, när man planerar att få barn så finns det sätt man kan kolla, leta efter när är man i bästa fasen för att bli befruktad, och då brukar man kunna titta på de här typerna av hormoner och leta dem efter dem, ge indikerar att de finns i blodet. Därefter så blir det kvar då på äggstocken det man kallar för en gulekropp eller corpus luteum, och då kallar man det här för en luteal fas. Det här gulekroppen, den producerar
hormonet, då börjar, när den finns här, då börjar äggstockarna producera progesteron istället. Och progesteron då är viktigt för att se till att livmodern behåller den här förtjockade hinnorna för att ta hand om ägget. Och om befruktningen leder till en implantation, alltså, eller om ägget blir befruktat och implanteras, allting går normalt, så behålls den här, och nivån av progesteron hålls ganska hög hela tiden. Men om det inte sker, så kommer istället nivån av progesteron att sjunka. Det sker liksom en återkoppling från moderkakan och gulkroppen, att de börjar kommunicera med varandra, så de håller sig levande, så att säga. Men sker det ingen implantation, så börjar nivån av progesteron sjunka, och det leder till slut till att de här hinnorna töms ut eller lossnar från livmodern, och det kommer ut som menstruationen. Så det är alltså östrogen och FSH som dominerar i början, och därefter i den andra delen så är det progesteron man letar efter, eller som dominerar. Testosteron bildas alltså framförallt i testiklarna. Det är de endokrina körtlarna som producerar testosteron. Och det gör det precis som äggstockarna med sitt huvudsakliga könshormon under stimuleringen av FSH och LH. Men även testosteron finns hos kvinnor. Utsöndras det bland annat av äggstockarna, men även ifrån de här binjurarna. Och för män är det här viktigt för de sekundära sexuella karaktärerna, alltså skäggväxt, målbrott och så vidare, behåring på rygg, rumpa och bröst. Nej, det får inte alla. Men, och det finns en koppling mellan testosteron och sexlust hos både män och kvinnor. Så får man för lite testosteron, så kan sexlusten försvinna. Och därför det finns de som preparat som man eventuellt ska kunna äta om man vill öka sin sexlust. Och vi ser även här att ett exempel på att mängden testosteron i kroppen kan kontrolleras med en negativ återkoppling. Spännande, eller hur? Testosteron har också en roll under fosterutvecklingen för att bli, om man ska bli man eller kvinna. Så vid utvecklingen så börjar varje foster med någonting som kan bli antingen eller. Så man har alltså allting redan från början. Det är en gemensam utveckling fram till den här punkten, kan man säga. Och då finns det två då könskörtlar inuti kroppen. Och de kan bli antingen äggstockar eller testiklar. Det finns även två stycken kanaler, kan man säga. En som visades blått här, som man kallas för Wolfian duct, eller wolfiska kanalerna, antar jag. Och mylleriska kanalerna, där de i rött här. Och de kan alltså antingen bilda hos kvinnor, är de mylleriska som bildar äggledare och sen livmoder. Medans hos, och de här andra wolfian duct, de tillbaka bildas hos kvinnor. Och det är liksom den, vad ska jag säga, om det inte händer någonting speciellt, då går ska jag säga utvecklingen åt det här hållet. Det är den ursprungliga, eller default, vad säger man då? Ja, det som händer i normala fall, ska man säga. Medans om testosteron tillförs, så blir det istället de här Wolfian ducts som hålls kvar och bildar sädesledare. Och bitesticken bildar de också. Medan de andra, de här mylleriska kanalerna, de tillbakabildas. Och sen så efter man har fötts, så brukar testiklarna vandra ner genom bukhålan där, och hamna i pungen. Så de börjar alltså in i kroppen, och sen vandrar de ner till pungen. Och det är därför män har ett hål i bukväggen. Och det är lättare för män att, ska säga, att man kan få ett brock där, som kallas för pungbrock, där tarmarna eller andra saker från inuti magen ramlar ut i pungen. Så får man försöka pluppa tillbaka dem, och kan man sätta ett litet nät i vägen så att de inte hoppar ut igen. Så då vet ni det.
Så tillförs, om testosteronet inte tillförs eller om vävnaden inte svarar på testosteronet, så kan man bilda kvinnors könsorgan. Och det kommer ni kanske ihåg från filmen när vi visar i naturkunskap 1. Då var det alltså att man har XY-kromosomer och bildar testosteron, men vävnaden har inga receptorer, eller receptorerna svarar inte på testosteron, och så bildas det kvinnors könsorgan ändå. Och det var allt om hormonsystemet. Här efter följer då eventuellt en massa frågor att svara på, och de kommer om i här vårterminen 2020, så ligger de på Google Classroom. Så svara på dem så ska ni få närvaro till lektionen. Och är det något annat år så har ni ingen aning om vad jag pratar om. Då kan ni se det här bara som någon slags repetition kanske.